Bara, du kan ju titta på mig så här. Ja, hej Anders. Hej Anders. Kul att se dig igen. Ja, men detsamma. Ja, nu är vi igång. Ja, äntligen. Äntligen. Så nu är liksom uppstart och alltihop för hösten. Vi har haft upptakt precis. Och... ja, och vi har redan haft vår första sjungning på Götaplatsen. Exakt. Tillsammans med de andra på Körsångens dag. Precis, i lördags den tredje. Där, precis. Mm. Vad, berätta lite igen, vad är planerna för hösten för Akademiska Kören? Ja, nej men nu har vi en höstkonsert och julkonsert är ju det som brukar hända på hösten. Ja. Och höstkonserten... den kommer delvis att handla om Göteborgsjubileet. Göteborg fyllde ju 400 år här och man håller ju fortfarande på och firar. Mm. Så vi ska uruppföra ett stycke som vi har beställt av Nino Håkansson som handlar om Göteborgs historia. Spännande. Och sedan så blir det lite dans. Vi får se om Akademiska Kören bjuder upp till dans. Åtminstone så ska vi sjunga lite dansrepertoar, lite tango och lite vals och sådant där. Det blir spännande. Manskör och dans kanske man inte riktigt alltid förknippar ihop. Men det fanns ju körens tidigare körledare Daniel Heldén hade ju någonting som han kallade för kördans som han höll på med på sin tid. Så det blir spännande. Och den konserten är, vad är det nu, 29 oktober? Va? 29 oktober, alldeles riktigt. En lördag, så det ser vi fram emot. Mm. Och sen julkonserter såklart i mitten på december. Ja, precis. Och då har vi med oss vår sopransalist Magdalena. Mm. Och vi ska få se vad vi hittar på där, men det blir ju alltid en dos med traditionella julsånger, det man vill höra. Ja, som det ska vara. Ja, precis. Så att, ja men det är alltid trevligt när julrepertoaren kommer tillbaka, när helst den kommer. Det är härligt. Så att, och så hoppas vi att vi är med på Julsången City i år också som vi brukar vara i domkyrkan. Just det. Ja men det hoppas vi. Det är fullt program med andra ord. Ja. Och vi letar ju också fler sångare för vi behöver fylla på i alla stämmorna. Ja men precis. Det behöver fyllas på lite grann. Så att, är man intresserad av att sjunga så kan man höra av sig. Ja. På kända högt och lågt, som man säger då, både tenorer och basar. Just det, åt alla håll. Ja, åt alla håll. Precis. Och det är ju ganska odramatiskt att komma med. Man kommer dit, vi har en liten provsjungning. Mm. Mest för att känna på hur högt och lågt man kommer och så att man hamnar i rätt läge sådär. Mm. Man får ha med sig en liten sång som man förbereder, om det nu är Gubben Noah eller om det är vad som helst. Tristans aria nu, tredje akten i... Får man välja själv? Ja, det behöver inte vara så avancerat. Nej, eller hur? Det behöver inte vara. Nej, så att, och så brukar man vara med på repet och känna på hur det är att repa tillsammans med oss. Ja, så, precis. Om det går bra. Så är det. Ja. Ja, men jättebra. Tack så mycket. Vi ser fram emot hösten här. Och ja, många nya glada sångare i kören. Ja, tack. Det blir roligt. Ha det gott. Hej.